Nu ska vi ta en titt på LibreOffice, kalkylblad och dataegenskaperna. Eller hur du kan hantera och jobba med långa datalistor. Nu har jag som ett exempel en ungefär 100 rader lång lista med slumpmässigt valda förnamn, efternamn och postnummer. För att kunna jobba med det här så behöver jag definiera att det är en datalista. Då kan jag markera kolumnerna. Nu ser jag här att det är från A till C och 104 000 rader, vilket är en liten överdrift, men det ska vi just fixa. Så jag definierar området, jag kallar det för medlemslista, och här står det då till och med rad 104, 1 048 576, så jag tror att 200 kommer att vara en lämplig längd för en medlemslista. Här kollar jag också att den innehåller kolumnetiketter, vilket är här förnamn, efternamn, postnummer. Jag kan infoga eller ta bort. Och då allt det här är okej så klickar jag på lägg till. Och nu finns den där. Och efter det här kan jag börja jobba med min lista. Här under menyn data så kan jag sortera. Nu väljer jag att sortera enligt postnummer. Och så sorterar jag på nytt enligt efternamn. Så tittar vi på autofilter. Och då kommer små kvadrater med trianglar i så att jag kan sortera direkt härifrån eller filtrera. Under formulär så får jag fram alla medlemmar som ett sorts kort. Och här kan jag också fylla i ett nytt. Sådär. Och nu kom mitt kort kom längst ner. Så går vi till delresultat. Och det här kan vara väldigt användbart om vi väljer att gruppera enligt postnummer. Och så vill jag också veta hur vi ska använda oss av den här gruppen som är delat upp eller sorterat enligt postnummer. Vill jag ha summa? Det är kanske inte så riktigt smart. Men i det här fallet är det kanske bäst att ta antal. Och då kommer jag att få resultatet hur många namn hittar vi under vart och ett postnummer. Och det här var resultatet. Tre stycken med 10 000, 5 stycken med 11 och här var vi 9 stycken med 14 000 och så vidare. Det här är väldigt effektivt om vi behöver sortera. Och med det här delresultatet kan vi göra annat också. Om det finns medlemslistor med hur stor medlemsavgift deltagarna har betalat, så kan den också räkna ut hur mycket kommer sammanlagt postnummervis.